Tjena alla lägen och välkomna till en ny video av min kanal. I dagens video har vi dags för ännu en match. Och den här matchen ska spelas mot Bergshamra. De har vi faktiskt inte mött tidigare på den här kanalen vad jag kan minnas. Så det ska bli en spännande match. Och innan den här matchen låg ju vi först i tabellen och de låg sist. Så det är en match vi ska vinna på pappret. Men man vet ju aldrig vilka spelare de har med och så. Så det kan ju bli torsk ändå. Och det var bortamatch också på en plan vi aldrig hade spelat på. Så det var lite nytt det här. Och jag var även sjuk under den här matchen. Jag hade precis börjat bli lite sjuk då, så kände mig inte helt på topp. Så jag körde inte jättemycket i första perioden, och sen körde jag väl hyfsat normalt. Det var väl egentligen allt jag hade att säga så här innan matchen. Om ni gillar såna här videos får ni gärna ta och lämna en like. Och kanske prenumerera på kanalen och slå på notisklockan så ni inte missar kommande fotbollsmatcher. Och ja, nu tar vi in i laguppställning och vi ställer upp med formationen 3-3-2 den här matchen, där Mackan är i målet, på högerback Gustav Jeppsson, på mittback Louis, på vänsterback Marco, på höger mitt Liam, på mitt med Malcolm, på vänster mitt Gustav Miska, och de två strikers är Samuel och Tim. Och på bänken så börjar jag, Theo och Kalle. Men nu tar vi in i matchen. Där tar vi in i matchen. Det är vi som börjar med bollen. Kom igen nu killar, från start nu, tar vi. Ja, det är faktiskt min pappa och Thomas som skulle vara tränare den här matchen. Så Fredrik är inte med. Men de skulle vara taggade från start. Det skulle inte riktigt vi verkar vara dock. För de får en riktigt farlig chans direkt där i ribban. Vi kanske underskattade dem lite. Tänkte att de inte skulle vara så bra för att de låg sist där. Men redan en farlig chans från deras sida. Och kunde mycket väl vart 1-0. Och den här planen var lite märklig tycker jag. Det var många linjer och så där. Det var väl en amerikansk fotbollsplan också som de körde där på, tror jag, eller rugby. De kom på en ännu till farlig chans. Och där var det ju faktiskt jag som filmade, kommer ihåg. Gunnar skulle fixa till kameran bakom målet. Så det var lite lägre ner där. Men det blev ju bra ändå. Och en till ribbträff, två ribbträffar på typ 5 minuter här. Och de har ju haft allting i början av den här matchen. Vi har ju knappt varit över deras, på deras planhalva. Men här är marken snyggt. Får inte riktigt till skottet dock, som går lite utanför där. En dålig start här helt enkelt. Jag vet inte vad det berodde på, om det var vi som hade lite dålig inställning här kanske, eller om det var bara de som hade inne bra spelare. Men här ska de komma igenom ännu en gång. Det ska bli lite konstig chans här, men då ska till slut passa tillbaka till det som är 10, som gör ett snyggt skott faktiskt och gör ett välförtjänt mål. Han hade ju för i den andra minuten skjutit i ribban för nästan exakt samma ställe. Men nu fick han då göra mål, så det var väl förtjänt, men inte skönt för oss. Och sen skulle det faktiskt inte hända något på en kvart. Gunnar hoppade fram långt där inne i den 24 minuten nu. Men de ska ha ett farligt läge här i alla fall. Jävlar! Killar, jag tror vi behöver bestämma oss och ta bollen. Jag har bestämt oss att ta bollen, tycker Thomas. Och det kan ju vara bra, för att vi har ju haft en horribel första period. Men här ska Malcolm göra det snyggt ändå och dribbla igenom många spelare där och lägga in det till mitten till Samuel. Men han får inte riktigt till nicken tyvärr. Och det blir inget mål, men nästan första chansen för oss här. Slutade 1-0 i den första perioden och vi får se till att steppa upp till den andra perioden. Ja, in här nu. Vet du vad, krympt ihop laget,
hjälp varandra i försvarsspelet så kommer det här lösa sig. Då kommer de inte komma in i småsnack. Snacka med nu. Men jag springer av och inte springa in. Täby på tre! 1, 2, 3, Täby! Samma gäng som slutade. Nej. Kom igen nu, Täby! Startopparin i den andra perioden. Det är de som är med bollen och vi ska försöka vända på det här nu, för att det gick ju inte alls bra i den första perioden. Dock ska de få ett läge här direkt. Två killar! Måste gå in där, killar! Borta nu, Louie! Kom igen! Ja, där är min pappa inte så glad, för vi släpper förbi dem lite väl enkelt där, tycker jag. Och de ska vara nära att göra 2-0. Och de ska få en till chans här att göra 2-0, men de ska inte lyckas på den. Och här vet jag inte vad jag håller på med faktiskt. Är det för fotboll? Det är chanslösa. Ja, Thomas tycker vi är chanslösa där. Och det kan vi säga att vi är. Där missar jag markering faktiskt. Dåligt gjort. Men han gör inte mål där. Dock ska vi få en väldigt farlig chans. Det är Gus som ska kolla på friläge. Och vi ska göra mål. Inte jätteväl förtjänt faktiskt. Vi hade inte haft alls många chanser. Men ja, ta repris på det. Det är från deras hörna där. Den sparkas upp som kommer till Gurra. Mycket tid på sig och sen lägger in det med vänstern där faktiskt. Så skönt mätet, dock inte så välförtjänt kanske. Vi har inte spelat så mycket bättre än dem. Och här ska jag få ännu en riktigt farlig chans som Gud ska skjuta igen. Dock kan inte göra mål den här gången. Men han hinner upp den där bollen och gör det riktigt snyggt där. Kommer förbi och ska dra till på skott. Och det slutar med att den går ut till hörna. Så vi kommer tillbaks mer in i matchen nu och skapa lägen. Bra tycker jag. Och en hörna här från Malcolm ska bli riktigt farlig. Gud ska nicka i ribban. Sen ska den studsa. Eller han ska nicka så målet ska stå upp den i ribban. Och sen ska Gura Jepson komma, men precis missar där. Om han har fått den på högerfoten kanske, där han hade gjort mål. Dock bra press här nu. Vi börjar få upp spelet. Och vi ska få ännu till chans här. Den ska gå till mig faktiskt. Som gör ett snyggt mål ändå. Det var lite... ja, inte riktigt halvår. Vi får se hur det blir på repris. Men det kom studsande. Och sen får jag in den där. Ett nice mål att göra. Jag kände mig inte helt på topp där liksom. Men två studs. Och sen drar jag till rätt... ja, typ i krysset nästan. Nättaket. Se från den här vinkeln. Ja, det är där målet är jag ju nöjd med faktiskt. Och ett viktigt mål också. Vi gör 2-1 och tar plötsligt ledningen här nu. Efter en väldigt underlägsen första period. Men som sagt, kom tillbaka in i matchen här nu. Dock ska den här grabben göra det snyggt. Och sen göra ett mål precis efter oss här. Tåpaj, men det funkar ju liksom. Och 2-2 nu igen. De hade inte gett upp här och ville fortsätta komma tillbaka in i matchen. Och ett snyggt mål. Ja, med spänning här i matchen nu igen efter de kvitterade. Vi trodde att vi skulle dra ifrån där nu kanske, när vi hade fått upp förtroende till laget liksom och gjort två snabba, eller ja, hyfsat snabba mål. Men här gör den här grabben riktigt snyggt. Dock lyckas han inte med avslutet. Och Macka gör ett riktigt fint kast där. Ett långt kast som Kalle lyckas få tag på och lägga in det. Snyggt mål, lite liknande som Gustavs där faktiskt. Kommer på samma kant och lägger den till höger om målvakten. Vi ska ta en repris på det. Han lyckas springa ifrån försvararen där. Och sen lägger lite studsande boll in. Så många mål här nu. Och vi tar ledningen ännu en gång. 3-2 den här gången. Här är det Tim som ska gå in i mitten. Marco ska försöka tackla där. Dock går tillbaka till den grabben. Jag får typ bollen. Men det går tillbaka till honom. Då Mackan tar den. Bra Marcus! Tim, inte in där i mitten! Jag tar den, jättebra! Tim, mot hörnflaggorna heller nu! Köp in den där! Det är helt rätt, jag tycker att ni går på skytten hela tiden och driver iväg honom. Men deras striker ska jobba, passa tillbaka den. Jag ska få en rätt i huvudet där, inte så skönt. Men vi ska spela upp oss här.
den ska gå till, ja, vem var det där? Samuel kanske. Men Malcolm ska få den till slut, som ska driva upp, göra det snyggt och sen lägga in den till 4-2. Lite skönt att inte de skulle kvittera nu istället, utan att vi gjorde mål. Men ja, som vanligt, Malcolm brukar ju, han gör ju många mål liksom. Det här var hans 7:e mål på video. Rickard, ja. Ska jag byta i skitörsken? Ja, byta. Ja, Theo är helt redo. Theo är det här måste ha känts, alltså. Vad bra att du säger det. Ja, precis som jag sa där, Malcolms 7:e mål på 3 matcher. Eller han har ju gjort fler mål, men vi har inte varit med och filmat varje match. Så ja, han gör ju väldigt många mål, så det är ju bra helt enkelt. Men inte mycket kvar av den andra perioden här nu. Bara 2 minuter, men vi ska se om det kanske kommer ännu ett mål i den här händelserika perioden. Det är det striker som ska dra till på skott. Det är ett välplacerat skott. Kanske kunde varit lite bättre försvar och vi skulle varit på lite mer där kanske. Och de ska reducera här. Det är ju inte så skönt liksom. Repris på det där, fastnar där också. Så 4-3 här precis innan den andra perioden ska vara slut. Men det ska hända lite till här. Gustav ska göra det snyggt och ta bollen från den där killen, försöka lägga in den i mitten, inte riktigt lyckas. Men Louis ska hinna upp den på kanten, dribbla lite där och lyckas komma ifrån den där grabben på något sätt och dra till på skott, dock för en ganska svår vinkel. Så inget mål där, men Gustav ska passa den baksen till Samuel som drar in den i mitten. Och nästan självmål där från deras grabb, men det ska sluta med en hörna som Malcolm drar in. Dock blir det inget av den och domaren blåser av den andra perioden. Många mål i den här perioden, hela 6 mål var det väl. Så vi har ändå hämtat upp, nu leder vi med ett mål istället för att ligga under med ett mål. Men fortfarande en period kvar och mycket kan hända. Så roligt ut i kul här, killar. Det är liksom både allvar och roligt det här. Men hjälp varandra, snacka, gör jobbet, spring. Men det är det ni kan göra i alla fall, killar. Springa hela tiden. Vet ni om du går att fylla på? Kom igen, killar. Startade som slutade. Hallå? Är det som slutade? Nej, jag har läst upp lagerställningen. Jag hoppas alla uppfattar vilka som ska spela. Är det något som inte vet? Ja, nice. Right. Ska jag gå in? Nu ska vi in och börja. Ja, det är på 3! 1, 2, 3! Jag skulle gå. 3, 2! Ja, alla vill in. Det är bra. Det är lätt igen. Och där tar vi in i den tredje och sista perioden. Viktig match det här ändå. Men det ska börja med en felpass där från Samuel som kanske kan leda till ett mål. Men det gör det inte. Mark gör det stabilt där. Det går förbi den där grabben. Passar upp den till Malcolm. Lite väl lång pass dock, men han tappar den där bollen. Och Mark gör ett så jävla snyggt mål faktiskt. Ännu en 2-målsledning har vi här nu. Han bara typ tog den och sköt direkt. Han nuddar knappt bollen innan och den seglar in i mål där. Ja, riktigt snyggt mål. Malcolm och PG också är ju bra på att göra långskott. Så det är ju skönt. Där får Liam en lite svår pass. Det är många passar där mellan dem. Liam gör det snyggt ändå. Passar in till Malcolm. Han kan göra en riktigt snygg pass till Gurra som gör mål. Bra passning, Malcolm! In bakom deras backlinje. Så spelar man fotboll. En riktigt snygg ytterkila pass där på Malcolm och Gurra skjuter på första touchen förbi målvakten. Det har varit en del sådana mål nu ändå. Han har kommit på kanten och sen lägger på bortre stolpen liksom. Men de målen brukar ju funka. Här i Malcolm det sjukt snyggt och passar in det till mitten till Gurra som gör ett enkelt mål. Bara liksom tappar in den. Snyggt förspel där från Malcolm. Bara springer igenom hela laget nästan. Och 7-3 nu. Himla många mål vi har gjort väldigt snabbt. Så det är väl skönt ändå att dra ifrån lite och känna att man kan vinna den här matchen liksom.
Här är det Tim som får driva ganska länge och dra till på långskott och sen där går in på något sätt. Ja, målvakten borde väl haft den där liksom, men det händer ju att man inte tar alla skott och kul för Tim att göra sitt första mål för den här matchen också. Men det var väl lite det här resultatet vi hade förväntat oss innan matchen. Vi låg ju först och de låg ju sist liksom. Så vi hade förväntat oss att vi skulle vinna stort. Och efter den första perioden tänkte vi nästan att vi skulle förlora. Men inte längre, utan vi fortsätter att pusha på här. Och det är Kalle som ska komma och göra ännu ett mål efter en fin passning från Malcolm. Malcolm har gjort väldigt mycket i den här perioden nu. Massa assist och mål. Och ja, ett hyfsat lätt mål för Kalle då. Behöver bara ta en touch och sen lägga in den där. Och här ska Malcolm ha en riktigt farlig frispark som går i ribban. Kunde varit hattrick för honom där. Hade inte suttit fel. Men det blev tyvärr inte. Och här ska vi faktiskt ha matchens sista chans. Det är en frispark för dem här. Från ett hyfsat läge. Så jag kan göra mål. Men det gör de inte. Utan den går i ribban. Den frisparken också. Så de tre ribbträffar totalt fick de den här matchen. Det var inte kort på challenge. Utan man ville få in bollen i mål. Men 9-3. Ett fint resultat tycker jag. Och ja, vi ska se om resultatet matchade spelbilden. Ja, men här ser ni då statistiken. Börje samlade 18 skott. Bara hälften av dem var på mål. Och vi hade 22 skott. 16 på mål. Ovanligt många på mål tycker jag. Så det var ju bra siktat av oss den här matchen. Och ja, 3 frisparkar fick dem. Vi fick 5. De fick 5 hörn och vi fick 7. De hade en offside emot dem. Vi hade inte några offsides emot oss. Svärförtjänt vinst helt enkelt. Vi hade ju fler skott och fler på mål. Men nu ska vi ta hoppa in i lite lagsnack. Men klicka inte ifrån videon nu, för efter lagsnacket kommer vi visa hur tabellen ser ut. Och det vill inte missa. Lite snack killar, mycket så att vi tar med oss lite lärdomar från den här matchen. Det är alltid bra att göra killar. Otroligt härlig vändning. De var klart bättre i första. 2 ribbskott och lite annat. Och så går in och vänder här som sagt. Jag tycker lite grann vad som hände. Marco, du kom in som Pertan Karlsson i forstora dag på mittback där. Det gjorde Stade. Någonting. Och sen hade vi en förkyld Ingmar som kanske inte borde spela så mycket idag. Men han och Malcolm tycker jag fick lite ordning där. Det passade bra med 2 idag på mitt. Och vi plockade också ner en anfallare. Exakt. I mitten. Så vi fick tajtare och började vinna mittfältskampen. Ja. Från att förlorat i princip varenda så började vi vinna 50-50 och sen vann vi nästan allt. Nej, men underbart killar. Ja, kan livet bli bättre än så här. Lördag, solen skiner, underläge 1-0. Snack i första halvlek. Vi skäller lite på er och ni alla går in och gör jobbet. Och så 9-3 till slut. Ja, hur känns det Kalle? Känns det bra? Ja. Hur är med näsan Gustav? Sluta blöda. Ja. Härligt killar. Jag har lite dag i den. Nej, fy fan! Ja, vi måste ha lite publiken och se det här också idag. Det är bra killar, vi skiljs åt med en 3-2 var jag va? Derby på 3! 1, 2, 3, derby! Ja, med tabellen här ser ju ganska bra ut. Vi ligger först med 16 poäng. Djurgården ligger 2 där med 13 poäng. Och de har ju en match mindre och bättre målskillnad. Så det är jämnt där i toppen. Sen kommer Vasalund med 10 poäng. Så de är lite nedanför där. Så vi fortsätter att ligga på toppen med inga förluster. Så riktigt skönt och vi hoppas att vi kan fortsätta så. Det var i alla fall allt för den här videon. Hoppas att ni gillar den. Och om ni gjorde det så får ni prenumerera på kanalen och slå på notisklockan så ni inte missar några videos. 23 500 prenumeranter var senast jag kollade här nu. Så vi försöker nå 24 000 så snart som möjligt. Hade det varit sjukt innan juli så når vi det. Sjukt mål. Och så kanske ni vill likea videon om ni har gillat den. Hade vi gjort
uppskattats. Och lämna en fint en kommentar igen sen ska läsa och likea och svara på. Så ses vi nästa video. Så kör då!